Europa har ju påverkats relativt mer än till exempel amerikanska bolag. Så det är en region som vi är positiva till. Och det ser man inte minst om man tittar på ett globalt perspektiv att Europa är intressant och kommer att ha en stor möjlighet att utvecklas bra. Den andra delen är tillväxtmarknader. Alltså bolag som har kontor eller verksamheter i tillväxtländer. Och här finns det en intressant iakttagelse så tillvida att de här bolagen oftast får en sämre rating, en sämre kreditvärdighet av de här ratinginstituten till följd av att de bara har sitt kontor eller sin verksamhet i ett tillväxtland. Det ger en möjlighet att få bättre avkastning. För det är faktiskt så att de här bolagen som befinner sig i tillväxtmarknaderna oftast har lägre skuldsättning än västföretag. De har lägre möjlighet eller lägre risk för att faktiskt ställa in betalning eller gå i konkurs. Sist jag var här på Avanza Forum så pratade jag just om företagsobligationer och vikten att flera svenskar tittar på det här som tillgångsslag. För det är ett intressant tillgångsslag, det sänker risken i portföljerna. Och det är klart att med resultatet nu 2011 bakåt tydligt för oss så kan vi se att avkastningen var relativt medioker, ungefär 0% för generella företagsobligationsfonder. Men det finns god anledning att titta på det här framledes fortsatt. För att man kan inte förvänta sig den goda avkastningen som vi hade på obligationsfonder framledes. Och då är det här en tillgångsslag som tror jag kan komplettera och ge en spännande avkastning.